Jag älskar sex. När ska jag ha sex? Tala om det för mig. Och vad räknar du som sex då? Vi håller på nu med en undersökning om medelålders kvinnors sexualliv. Medelålders? Vad räknas som medelålders då? 40-65. Det är ju vi. Välkommen till dödens planhalva. Härifrån går det bara ut för. Vi är inte nöjda med vårt obefintliga sexliv. Nadja och Rasmus har ett schema. Schema för sex? Ja, blir det i alla fall av. Nej, smiska mig. Nej, nej, det går. Det är precis samma patriarkala strukturer. Som vadå? Vet du vad? Du kan smiska mig, så går vi emot normerna. Det där är inte jag. Det är du, Ellen. Man ser att det är du. Men jag kan inte ha någon finnig liten punk-hipster som blir alldeles till sig brallorna. Det måste ju vara någon med ordnad ekonomi. Med sin eget busskort. Du klagar på att jag om allt det låter, men egentligen kanske handlar om dig och pappa. Jag har inte hört ett ljud från ert rum på åratal. Vi är precis lika kåta som ni, i alla fall jag. Gummis! Ni vet vad pansexuell är, va? Ja. Gud, det vet ja. Du. Just det. En gång till. Mer. Skit i pappret. Nu kör vi på känsla bara. Gruppkrav.